Det finns massvis med olika kasinon där ute. Hur hittar man rätt? Letar du efter ett bra mobilkasino, insättningsbonusar eller de senaste kasinospelen? Kolla med kasinochansen.se först. En gratis tjänst som manuellt testar, jämför och betygsätter kasinon på nätet. Allt ifrån spelupplevelse till kundtjänst kontrolleras. Dessutom ger vi dig tillgång till exklusiva erbjudanden. Kasinochansen.se. Information om svenska kasinon.